Hej ho! Hej ho! Hej ho! Det där gick ju som en dans. Ja. Vi seglade mot final, vi åkte rullband raka vägen mot final. Det var freaking beautiful att vi gick till final. Hurra för oss! Gött! Ja, det var ju... Ja. Tack jag var, visst är man alltid nervös även om man liksom sitter innan och bara... Vi har ju varit säkra hela vägen sen Mello att vi skulle gå till final. Alltså typ, vi har aldrig tvivlat. Och sen sitter jag ändå här när de börjar ropa upp och det har gått två, eller hur många, när de ropade vi upp fyra. Femma, och man bara, nej. Men sen sitter vi ändå här och är jättenervös och bara spekulerar. Men det kan misslyckas. Härligt TV där tycker jag. Det gjorde inte. Bra TV, klart viktig final. Tråkigt för våra nordiska grannar. Mm. Finland och Island. Island var en personlig favorit som jag gärna sett i final. Men I saw it coming. Yep. Och Finland har du varit med och valt ut. Vad säger du till ditt försvar? Jag har inte varit med och valt ut Finland. Jag ska inte säga, jag ska inte avslöja några röstningssiffror, men nej, jag har inte varit med och valt ut Finland. Du har varit med och valt ut Robin. Snask. Har du varit? Ja, det har jag gjort. Ja, titta. Nej, det vet man inte heller, för det kan också vara man har plockat ut. Jag vet det. Men det får vi inte säga. Nej, men jag har inte sagt det. Du har inte sagt det till mig. Jag har hört på annat håll. Ja. Mm. Får man visst säga. Det är så här dags får man säga sånt. Det där kommer komma ut snart. Ja. Det är lugnt. Vad ska vi säga mer? Belgien blev utropade sist för andra året i år. Kul. Ja, kul. Det var kul. Jag tror att det var Sveriges 12:e under den här kvällen. Det känns som en typisk svensk hit. Jag tror att den kommer klättra på listan ganska snabbt. Och jag gillar den jättemycket. Jag tycker att den är jättebra. Jag har inte varit så osäker på att den skulle gå till final. För jag känner ändå att det är en stark låt. Mm. Men jag tycker att... Jag måste säga att jag var osäker när jag satt hemma och kollade på de här klippen från första veckans rep när vi inte var här. För då var hon ganska skakig och hade på sig någon vit bröllopsklänning. Var kom den? Never forget. Och så rycker vi av den i huvudet och gör om henne till den här rumänskan. Nej, men om jag säger vad var vi? Belgien. Du freebasar. Ja, men jag freebasar alltid. Belgien, jag måste säga att hon var bättre nu. Hon kändes liksom, istället för att kändes osäker, så kändes hon så här sårbar, tyckte jag. Så det funkade mycket bättre. Så att jag gillade det. Det där är en typisk Ken efterkonstruktion. Nej, men det tycker jag. Hon var ju mycket bättre nu än hon var när vi såg henne bara igår, tycker jag. Ken är alltid expert när allting har sänts. Ah, ja. Nej, men nej, jag skojar bara. Men Ronny Fan Wanky Larsson. Ja. Jag tror att Portugal vann den här semin. Ja, det kan du tro. Det tror jag faktiskt. Ja. Tror du väl Belgien? Nej, jag vet inte vem som vann, men det spelar ingen roll. Jag kände ikväll att jag fattar att Portugal är effektiv. Jag kommer inte pudla, för jag tycker att jag hatar honom fortfarande. Men jag tycker att låten, jag förstår grejen med låten och jag har aldrig tyckt illa om låten i sig. Liksom. Det är bara det att jag tycker att den är tråkig. Men jag är helt fine med att den placerar sig bra. Framförallt är det kul för Portugal om de placerar sig bra. Precis det, men också. Den får inte vinna, för det är döden för tävlingen. Jag vill också ha en hit, jag vill ha en sommarhit, jag vill ha Namaste Ale och så. Ja, den är helt med på dig. Men om de kom typ tvåa skulle jag bli så fruktansvärt lycklig för dem. Ja. De har ju liksom alltid harvat runt. Och för de här portugisiska fansen som vi bara har en liten bit bort. Det måste vara helt fruktansvärt att tillhöra ett land som aldrig har vunnit, aldrig har kommit topp fem. Det är bara helt hemskt. Så vi är jätteglada för Portugal. Det enda tråkiga är att nu så kanske det här blir Portugals bästa placering någonsin. Och då spricker ju min Lucia Moniz från 96. Hennes sjätte plats var ju är den bästa placering som har haft så här långt. Den tror vi kan ta. Ja, men kul för Portugal. Kul för Portugal säger också. Portugal. Vilken är det som minst värd final? Jag säger Polen. Jag säger också Polen. Gud, vilken tråkig mening. Jag säger det igen, jag har sagt det förut. Smurja. Ja, smurja säger jag också. Smurja. Det är verkligen smurja rakt av. Jag hörde någon annan säger smurja. Det är smurja rakt av. Annars är väldigt Armenien, ja. Azerbaijan, ja. Moldavien, visst upptempo mot slutet. Ja. Precis som jag sagt innan, fem låtar för första halvan. Cypern, absolut. Jag har gissat på min så här lilla privata grej där. Både du och jag hade 8 rätt av 10. Och det var väldigt kul. Jag hade inte vågat hoppas på Belgien. Jag hade tryckt in typ hemska Slovenien. Och jag hade inte tagit med Polen, utan jag tror att jag hade Finland istället. Ja. Det var min Finland skillnad. Trodde jag också på. Sen, Australien, alltså jag måste säga att jag tycker lite att den bara halkade med. Ja, det tror jag också. Jag tror att den inte var i topp. Det är absolut ingen topp 10-placering. Det är väldigt intressant här i pressen, med det är så mycket fans. När liksom länderna ropas ut så går vidare, så det är klart att den där fanskommen skriker av lycka. Och även journalister liksom där
Men Australien var ganska, det var en artig applåd i år. Förra året var det ju ett vrål. Jag tror man är lite over. Jag tror Australien. Också det, det är lite så. Däremot så var det väldigt roligt att se liksom folks reaktioner. De portugisiska fansen blev oss var helt bananas. Men det var ju väldigt roligt, det var ju någon så här, det var Moldavien, när de ropas upp så var det ju liksom någon här i pressrummet som fick en mindre hjärtattack verkligen. Han bara skrek rakt ut och stod och skakade verkligen helt hysteriskt här bakom. Jag trodde liksom att det var någon som var på avlida. Men det är ju det som är det underbara att sitta i pressrummet och se allt det här liksom. Men nu är det ju presskonferenser samtidigt när de finalisterna drar sina startnummer halvor. Och vi hoppas ju för fan för en gångs skull att vi drar sista halvan. Vi hamnar ju alltid på första. Nu vill vi ha sista! Och kom ihåg, än en gång. Första, inte första. en sak till. Vi tjuvlyssnade faktiskt lite på, och jag tänker inte skämmas för att jag känner de här människorna. Jag tyckte att Måns och Edvard var svinkul. Ja, det är så himla roligt åt det där skämtet med tax-free efter checken. Vilket ju stämmer. Hon checkar ju in i detta nu, skulle jag säga. Hon är hennes flyg bara direkt. Men checken, skärpning. Alltså, ni har tagit en finalplats av, vad är det, 7 försök eller någonting. Det är bara vansinnigt. Och precis som förra året så var det ju verkligen så de nordiska länderna höll inte. Nej, de höll inte. Jag tror att Svala är nog mest ledsen av alla som inte blir på något sätt. Det kan bli så att vi är enda nordiska land. Jag tror inte det, för jag tror tyvärr att Danmark har hängt på finalplats. Mm, jag tycker jag att det är riktigt mörkt. Ja, det håller jag med. Men jag tror också det kommer. Men jag tror att det är nästa år så. Mm. Om ni undrar varför jag tittar utanför bilder, det för att någon herre håller på att fingra på mina dockor. Jag måste också säga också, jag ångrar mig. Jag tror inte att Svala är mest ledsen ikväll. Jag tror att Slavko är mest ledsen ikväll. Han kommer att vara otröstbar på Euroclub. Och då ska vi spela för honom. Jag såg personligen hur Slavko klippte av sig flätan direkt när han kom av. Och gjorde en sån här snaga. Så nu hänger han i den ute. Och apropå Slavko. Here he is. The gay Carl Drogo. Så var det med det. Ja, nej, men vi ska inte uppehålla er längre med den här slagstudion. Vi ser jättemycket fram emot att få fortsätta vara här nu med Robin. Det ska Absolut. Bli skitkul. Det var jättedråkigt om svenskarna får åka hem. Och var inte oroliga för våra reaktioner. Det är ingen så här jätte... Det var ju rätt väntade resultat. Alltså, vi är inte så här... Alltså, man är lättad på något sätt. Ja, det är någon litet pir i det hela. Lättad är ingen kul slag i studio. Man vill se Ronny, Arjen eller Ken som är... Nej, men det är klart. Och det kommer ni inte få göra på torsdag heller egentligen. För jag tror inte vi kommer vara så där jätteengagerade. Frågan är vem som kommer vara i pressrummet på torsdag, eller om vi ska se det med tillsammans med Robin och gänget från Sverigedelegationen. Det får vi se. Men imorgon i alla fall så hoppas vi kunna berätta lite efter att vi kommer imorgon, och vi vill berätta om vad vi ska göra imorgon. Så kommer vi först och försöka se repetitionerna av andra semin, och sen ska vi på någon svensk ambassadmottagning där det ska exponeras väl lite. Först och främst så ska vi spela på Euroclub i natt, och det ska bli jättekul faktiskt. Jag är otroligt peppad. Och vi kommer bara spela sånt som är slagprofilerna Realness. Yes, så det missar ni säkert. Godnatt och sov gott om ni tittar på det här på tisdagskvällen. Och, vi ses och hörs. Glöm heller inte bort att vi har jättekul här. Och vi är så glada att ni följer oss. Det betyder allting för oss. Det är därför vi får vara här. Så jättegulliga. Och bara fortsätt. Och vi kommer nog komma med en del studios på Facebook. Så glöm inte att adda oss där. Och gå in på qx.se och läs vad Ronny har skrivit där. Ja, jag har satt dit i rejält kan jag säga. Hej då! Vi syns!